Jag tänkte testa lite bara hur det här funkar när man stänga fönstren så vi har lite bättre. Sådär, nu vart det tyst och skönt. Jag tänkte testa lite bara med den här sidan av kameran, så testar vi den andra sidan också snart. Typ sådär. Sen kan man ju testa lite vart fan man ska hålla kamerafan också. Man ska hålla den där. Eller om man ska sitta så här och snacka. Det kan ju vara trevligt, eller hur? Men det ser ju lite konstigt ut kanske. Ska man kanske sätta den på ratten? Så här. Eller där kanske. Funkar det där? Det där kanske funkar. Ser man ju knappt hastighetsmätaren, men vad fan. Eller? Är det för lågt? Kanske går det att luta det lite? Sådär kanske. Eller? Så. Då är ju bara frågan vad som händer när man svänger. Om du kommer att luta åt sidan eller om du kommer att stanna kvar där du är. Mycket bra fråga. Det går ju att sätta en liten hoppare där. Om vi sätter dig här borta. Så. Nej, det blir alldeles för konstigt. Då måste du nästan vara lite sådär va. Då ser jag allting förutom varvtalsräknaren, men den behöver jag inte eftersom jag kör automat. Eller hur? Kan jag sätta dig där borta också. Men då ser jag ju inte bensinmätaren. Men jag har ju färddator, så det ska inte vara något problem. Eller hur? Nej. Gupp, gupp. Oj, oj. Vi matar testet där då. Nästan. Jag hoppas fan att du är igång. Annars sitter jag här och babblar helt onödigt. Oj. Nej. Nu blir det stänga av här. Vi hörs.